Då står vi här idag med Gustav, målvakt i seniortruppen och har snart spelat här i 2 år. Halva säsongen spelad, hur vill du summera första halvan? Nej, men det ser ju bra ut. Vi ligger ju trea, delad andra plats. Så att man får väl vara nöjd, tycker jag. Perfekt. Lunds BK på fredag. Värsta rivalen. Du har spelat några derbyn sedan du kom hit. Hur ser du på denna matchen? Ja, men det är riktigt kul. Det brukar vara mycket folk och det är alltid en hatmatch. Liksom, så att men vi vinner ju, så att det är inga konstigheter. Ja, det är en match man inte vill missa helt enkelt. Jag kommer nu ställa 5 snabba till Gurra där han kommer få välja ut en spelare i laget som passar bäst in på dessa påståenden. Så den första frågan är, du har ju precis skaffat en ny bil. Vem i laget hade du inte låtit köra den? Ja, det måste bli Astrid. Inga kommentarer. Vi har ett lag som gillar att fira våra vunna poäng. Vem i laget rör sig bäst på dansgolvet? Ja, det måste bli... den är svår. Det är många som är där uppe och härjar. Men det måste ju bli... Jag tror Adam är rätt så god där. Så jag Adam alltså? Ja, okej. Ja, kör. Trevligt. Det är fredag kväll. Du har bjudit över en dejt. Vem i laget tar du hjälp med maten? Ja, det blir du, André. Jag har hört att du ställer upp väldigt... Du har mycket ris hemma. Det har du. Det blir jag, ja. Och sen har vi den återkommande frågan. Vem som är smartast i laget? Vem skulle du säga att man kan titulera detta? Ja, det är ju inte jättemånga som är smarta, men jag får ge Ruben den. Ruben, ja, det kan vara bra val faktiskt. Om du blev strandsatt på en öde ö, vem i ledarstaben hade du helst haft där med dig? Motivera gärna. Alltså, ja, det är en svår fråga, men vi får väl ta Frallan nu när han står här och lyssnar. Och det är bara för han har stora armar, så man behöver inte vara rädd när man är med han. Nej, bra motivering. Snart är det ett kortare sommaruppehåll. Har du några planer för dessa veckor? Nej, det är jobb som gäller. Kanske en utlandssemester, vi får se. Men annars blir det lite extra träning. Perfekt, då tackar vi för oss och hoppas att vi ser här klockan 19.00 mot Lunds BK på fredag. Det gör vi.